Tjenare gott folk, det är sheriff-tomten här. Och nu har ju julen börjat närma sig, ni ser jag har ju klingelbell, jingelbell, klockorna de slår, mössan på, klockan slår, nu är det snart jul. Det vore kul att få se denna jul. Ja, gott folk, ni ser ju det att nu har tomten kommit igång ordentligt. Ja, det är sheriff-tomten detta. Det är väldigt skillnad på den svenska traditionella tomten och sheriff-tomten. Denna tomten kommer från Thailand. Jajamän, en thailändsk tomte som pratar svenska. Han har bott i Sverige i många år sedan han läst språket. Men ursprungligen så kommer han ju från Thailand. Och så, ja, den i alla fall. Jajamän. Och nu har han ju tagit på sig den här, för det är ju så att det börjar närma sig jul och då ska man ju vara lite dekorerad. Eller hur? Och den är väldigt fin den här hatten tycker jag, personligen. Och den passar så bra ihop till min sheriffjacka. Nu är jag ju känslig idag va, men när då jag fick ju hoppa in lite grann och göra ett litet reportage om det här då med julen och insamling och allting och... Ja, ni har ju hört talas om den här insamlingen. Det började igår faktiskt. Jajamän. Och det har gått bra hittills. Det har trillat in lite grann faktiskt. Och det tycker jag är väldigt roligt. Och jag bugar och tackar alla så här långt. Jag kommer ju tacka längre fram när det är avslutat. Men jag tackar dig på den här vägen som vi har börjat. Och det hann inte ta många minuter efter jag gjorde min första video igår då. Eller la in den insamlingen på den klirrade telefon. Och det gjorde mig väldigt, väldigt glad. Jag blev väldigt glad måste jag säga. Ja, det blev jag. Jag ska bara höja det. Jag blev väldigt glad att jag gjorde det. Och så fort det hade jag inte räknat med. Nej, det hade jag inte. Men det är ju så här också. Man vågade inte trotsa sheriff. Det hade inte jag heller gjort det, kan jag lova er. För då är det ju arresten som gäller. Och det vill de inte hamna i. Självklart inte. Och det vill inte ni heller. Så att om ni ska slippa hamna i sheriffens celler eller arrester, då gäller det att ni pyntar upp med lite pengar. Jajamän, stort som smått. Det har ingen bra penning, ingen betydelse. Stort som smått, allt är välkommet ska ni veta. Och kan man inte skänka någonting så skäms inte över det. Det finns ingen anledning att skämmas. Kan man inte så kan man inte. Men tanken, den är väl så god som en gåvan. Och det har jag sagt så många gånger och jag kommer att säga det många gånger igen. Att tanken är väl så fin som gåvan om inte man kan. Kan man så är det ju alltid välkommet naturligtvis. Och jag lovar er, mina kära älskade följare och vänner. De som nu kommer att få det här till jul då, jag lovar det, de kommer att bli jätteglada och tacksamma. Jag vet det redan nu. Så att det ska bli en glädjefull jul för mig och för er tillsammans med er, hela gänget i YouTube-familjen. Det är underbart. Att man har träffat så många fina människor och vänner. Kanske inte personligt så, men ändå på nätet och vid liverna och på kommentarer. Det blir ju att det känns precis som man har träffats i verkligheten. Vissa av er har jag ju träffat i verkligheten och det har ju varit jättetrevligt och roligt. Jag hoppas att vi skulle kunna göra det snart igen. Kanske nu, inte före jul kanske. Det kanske blir svårt för att... Då ska det till så mycket, nu ska man ju, det är bara en månad, ja det är ju en och en halv månad kvar, men ändå tiden går fort och det är mycket som ska betalas och göras så det kanske är fel tidpunkt, men vi kan väl se, jag vet inte, vi får väl se, jag hade hoppats på det att vi kunde träffas och gått ut och ta en öl kanske eller någonting och köta och den som vill dricka vin gör det och den som vill dricka en öl, läsk gör det och bara att man träffas och har trevligt ihop, det hade varit jättekul. Men det kanske är någon som kan hålla i det, någon annan, jag kan inte hålla i allt. Det kanske är någon som kan arrangera detta mer än jag. Så hade det varit jättekul tycker jag, om det är någon som kan åta oss att göra det. Så får vi se hur vi kan lösa det. Det hade varit jätteroligt tycker jag, så att alla kan få en chans att träffas.
kanske inte alla, men många i alla fall som har möjlighet att göra det. Och ja, ni vet ju det att i den på så är det ju bara det att man upphör sen och så åker man in i buren. Och det är inte kul, det kan jag lova er. För det är ingen tur. Då får man ta sig en liten lur i den här resten. För resten kan man säga. Ja, gott folk, jag hoppas ni har haft en trevlig helgonahelg. Igår kväll gick jag om, när klockan var 10. Jag var så trött, jag fattar inte varför jag är så trött. På kvällen och så på eftermiddagen, jag blir så trött. Men jag tror att jag håller hem med mörkret, att det är mörkare nu och ljuset har försvunnit. Jag tror att det påverkar mig i alla fall, jag tror det. Jag känner det, att jag är tröttare än vanligt. Men det är väl bara att det är som det är och det är bara att gilla läget. Men jag la mig klockan 10 igår i alla fall och var uppe, jag gick inte upp en 7:30 idag. Här är sovmorgon. Min lilla docka kom och putte på mig, men så vände jag på mig och så lägde hon sig alltid bakom min rumpa då, och så lägde hon sig att sova där. Så vi har det så skönt ihop hon och jag. Och sen gick jag upp och tog mig och kaffe på smörgåsar och grejer och så skulle jag lova med Morgans live och det var väldigt trevlig live tycker jag. Och imorgon klockan 18:00 är det sagt då ska vi ha söndagsöppet hos Morgan. Får vi se vad han har för tema och ämne då. Men det märker vi då. Men hoppas vi ses där imorgon klockan 18:00. Väl mött. Och till sist då. Mitt swishnummer till insamling. Till julklapp nu i år då till två familjer det handlar om. Det är då 0706. 330641 0706 330641 Vänligen skriv julklapp. Skriv julklapp så är ni snälla. Jag bygger och tackar er på förhand för era gåvor. Stort som smått som jag säger. Det är alltid välkommet lika mycket vilket som. Och ha nu en fortsatt trevlig helgonahelg. Ta hand om varandra och nära och kära. Och må så gott så ses vi. Säger tomtesheriffen i Angered.